Ja, men det här blir väl bra. Och den är ju så lugn och fin, boven också. Jo, hon är världens snällaste. Ja, jag hade ju både hund och minigris och allting ett tag, men jag har ju... Minigris? Nej, men jag har ju en förmån att... Jag är ju uppvuxen på en gård, va? Så att jag kan ju bara åka ner till min far och dumpa av djuren då, när jag inte har möjlighet att ta hand om dem. Så jag har ju lämnat en minigris där som heter Doris, och det var lite roligt, för då ringde jag till farsan och sa att det var en tjej som behövde komma till landet och vila upp sig. Och då trodde han att det var någon sån här snygg fotomodell. Så han var ju så skitglad och bara hade gått och skrytit till grannen. Och nu kommer en av de här systrarna Graf säkert som ska bo här hos mig och hjälpa till på gården. Och ja, han blev ju helt... Alltså han blev ju enormt besviken när det kom en liten jävla minigris. Liksom. Jag tycker de verkar så otroligt söta. Ja, det är de. Men vad får man ut av en minigris? För man kan ju inte lära den någonting. Jo, men alltså, vet du hur smarta de är? De är obehagliga. Är vet, de tittar på en. De är ju liksom, det är ju som att människor har gått igen och lever ett andra liv i en gris. De har ju så här mänskliga ögon, du vet. Men den här minigrisen... bodde ju i studion och gick ju och liksom, den lät ju som en gummianka. Så fick den lite mat, så var den tyst. Och du vet, om du satt i ett viktigt telefonsamtal, du är så här, du höll ju på att bli galen, va? Så att jag gick ju och matade den där hela tiden för att den skulle hålla käften. Och vi hade ju våra dispyter, liksom när hon till exempel hade lyckats välta en så här stor låda med hundfoder. Och jag hade varit på bio och kom hem och hon bara låg och badade i hundfoder och bara käkade och bara, du vet... Och då var jag ju så arg på henne liksom. Men det är det man inte kan bli. Ja. Nej, men vad tror du? Man kan ju inte bli arg, för de kommer inte ihåg vad de har gjort. Det är så när jag kommer hem och Leia har tagit en bit av en vägg. De vet mycket. Nej, men de vet. Man ska inte... De vet när man gjort det. Jag kan berätta så här en gång. Jag brukade lämna Josef nere på... Hette din hund Josef? Ja, han hette Josef. Med PH. Efter Josef i Bibeln, inte Stalin. Nej, hon var bra. Tack för att det var precis Stalin vi tänkte på direkt. Och jag brukade lämna honom nere på Björn Axén-salongen när han låg nere på NK, där jag hade jobbat förut. Hos mina gamla arbetskamrater, och så brukade jag liksom gå iväg på shoppingrunda. Det var ett ganska litet personalrum. Och så kom jag tillbaka, då är det ingen i personalrummet. Men en vänlig kund har lämnat en kartong med Augusta Jansson från kokosbar. Oh. Nej. När jag kommer in i personalrummet så är det står på bordet. Så öppnar dörren och i den här kartongen så ser jag liksom bakbenen på en mops. Som bara har fästa. Och jag bara står still och bara väntar. Och så ser jag att han har hört att någon har kommit in, för att det här stannar plötsligt. Så att liksom bara benen stannar. Och så tiltar upp och kommer upp, och då är det så här Augusta Jansson över halva ansiktet. Nej, och så här stora ögon han ser att det är jag. Sockerkock. Och kastar sig sen under, liksom, under soffbordet. De vet. Han visste ju att han... Ja, men om man tar honom på bar gärning. Men när man kommer hem och hon ligger och sover, då kan inte jag börja skälla på henne. Nej, det kan du inte göra. Då är det för sent. Man måste vara...